Hjärtligt välkomna hit. Ni ska få vara med om något mycket, mycket, mycket spännande. För Lotta Löfgren Mortensson är docent och kommer från Malmö högskola. Och vi har träffats i andra sammanhang. Jag heter Eva Nordmark och kommer vara moderator för sessionen. Och Lotta och jag, vi har mötts på en ny forskningsplattform i handikappvetenskap som är ett samarbete mellan Malmö högskola, Lunds universitet och Habilitering och hjälpmedel i Region Skåne. Och välkommen Anne! Det finns en plats kvar. Det måste vara din. Ja, den är där. Eller den är upptagen? Nej? Ja, okej. Och det är så här att när man har så mycket klokskap och erfarenhet framför sig som vi har när vi tittar på Lotta, så är det svårt att tala om alla de strängar som du har på din lyra. Så jag skulle hemskt gärna vilja att du berättar vem du är och vad du gör och varför du är här. Och sen så ägnar vi den mesta tiden åt att få lyssna på det, men avslutningsvis så har vi också 10 minuter till frågor. Hoppas att det är okej. Så ni laddar och är ordentligt engagerade och delaktiga där. Det är sådana honnörsord från den här konferensen. Men vi börjar med att lyssna till dig. Välkommen Lotta. Tusen tack. Roligt att vara här. Väldigt spännande också att få berätta om den forskningsstudie som jag då, tack vare forskningsplattformen, har fått finansierad och göra tillsammans med ungdomar med intellektuella funktionsnedsättningar. Mycket kort kan jag berätta att min bakgrund är som kurator i särskolan. Faktiskt den första, en av de första i landet för nästan nu 25 år sedan. När jag i princip var nyutexaminerad, nästan i samma ålder dessutom som de som gick sista år på gymnasiesärskolan då. 21-22 år. Och det innebar att jag började då med de här frågorna kring sex och samlevnad utifrån att jag ville jobba med de frågorna och ungdomar. Och så kom jag in på ett bananskal i särskolan och tog för givet att det här var någonting som både skulle engagera dessa ungdomar, men också att det var någonting som skolan skulle göra plats för. Det visade sig att det var en hel del tveksamheter, men egentligen inte utifrån att man inte ville, utan att man inte visste hur man skulle förmedla sexualkunskap, vem som skulle göra det, på vilket sätt man skulle göra det och vilka metoder och material. Och så var man väldigt osäker om man skulle väcka den björn som sover. Men då hade jag en lång, lång kö till mitt rum den första dagen som ny särskolekurator. Och så stod ett helt gäng ungdomar utanför. Och så sa, är det du som kan det här med kärlek och sex? Ja, kan och kan, så ja, men kom in. Och då började också den resan för mig när jag fick lyssna och lära mig av ungdomar som var nästan som jag i samma generation, men med en hel del andra förutsättningar. Vissa saker berodde de facto på den intellektuella funktionsnedsättningen, men en hel del saker berodde på hur man blev bemött. Och det var det som skapade mitt engagemang som gjorde att jag aldrig kom därifrån, höll jag på att säga. Utan att jag sen också så småningom då började forska ämnet. Jag skrev, kan jag säga, om jag backar lite, en bok egentligen som utgick just för de här samtalen som jag hade från ungdomarna från början, som hette då Sexualitet och integritet. Det var min första bok. Och den skrev jag i ungdomlig upprördhet över hur det var för dessa ungdomar att växa upp som i ett glashus. Nästan som ett skyltfönster där alla visste nästan allt om en. Hade åsikter om ens liv, hur man klädde sig, hur man såg ut, hur man sminkade sig, vem man var ihop med, vem som var bra för en. Och inte hade en chans att göra någonting i smyg. Och jag kände att eftersom min ungdom var så nära in på mig, så tänkte jag så här, jag skulle aldrig palla ha det på det viset. Så då blev det lite grann, kan man säga, mitt engagemang att se till att förutsättningarna skulle vara så lika som möjligt. Men ändå med de resurser som behövs utifrån den specifika livssituation man har när man har en intellektuell funktionsnedsättning som bland annat innebär, som ni alla vet som sitter här, begränsningar vad gäller abstraktionsförmåga, svårighet att uppfatta signaler, koder, det som är underförstått, det som sägs mellan raderna, det som antyds, det som man kanske bara kan skoja om på ett osagt sätt. Och då blir det så otroligt mycket missförstånd och oklarheter.
Så min början i detta var just den här, det här engagemanget som också bottnade sig faktiskt i att jag var ju nyutbildad socionom och då hade jag läst någonstans att de hade frågat Freud, Sigmund Freud, vad är meningen med psykoanalysen? Så svarar han så här: jo, det är att förvandla onödigt neurotiskt lidande till vanligt mänskligt elände, tänkte jag. Ja, tänkte jag. Det ska bli mitt signum. Jag ska gå ut i världen och inte förneka förtvivlan eller sorg eller ledsenhet. Men se till att det inte blir massa onödiga missförstånd. För livet kan vara svårt nog ändå. Va? Ja, så småningom så disputerade jag. För det fanns inte så mycket kunskap heller. Utan den kunskap när jag läste om de här ungdomarna som var i min generation. Det visade sig att det var ju den första generationen som har vuxit upp med sina föräldrar. Med sina nära och kära i villaområden, i hyreshusområden. Återigen, nästan som alla andra. För dessförinnan hade man ju då vuxit upp på institution under en period i historien. Och det innebar att det här var som sagt den första integrationsgenerationen, kallar en del det för. Så mina funderingar blev ju då återigen kring bemötande, samhällsreformer. Hur ser förutsättningarna ut för att leva ett så normalt liv som möjligt? Sen började jag också fundera över det här, vad 17 är ett normalt liv. Och det kan man prata länge om. Och vad är en normaliserad tillvaro? Och framförallt när det gäller kärlek och sexualitet. Vad ska man normaliseras till när det gäller kärlek och sexualitet? Så att min avhandling kom att heta Får jag lov? Och det var många, eller åtminstone tvetydig titel utifrån att jag gjorde observationer på danser som riktade sig till ungdomar med intellektuella funktionsnedsättningar. Och så jag var på krogen kan man säga då under 2 års tid och följde med dem då i bussar mellan 19 och 22 och lyssnade på dansbandsmusik och frågade personalen varför spelar de dansbandsmusik? Jo, för att de gillar det. Hur vet ni det? Jo, för det är det vi har på korttidsboende. Men varför har ni på korttidsboende? Jo, det är för att de gillar det. Ja, så jag tänkte, men varför måste det kan ju inte finnas en dansbandsgen, va? Det måste ju finnas fler musiksmaker, inte för att det är fel på dansband, men bara för att det borde ju finnas en mångfald av musiksmak bland människor som faktiskt inte är en homogen grupp. Så det var det som blev egentligen då, förstärkte den här upprördheten jag hade som ung. Så fick jag då ta en doktorsexamen och visa att det faktiskt är som så att begränsningarna är så tydliga utifrån vad omgivningen tycker och tänker är rätt och fel, normalt och onormalt, naturligt och onaturligt och så vidare och så vidare. Så får jag lov är både för att det var på danser, får jag lov att dansa, men också för att resultaten visar, får jag lov till kärlek, får jag lov till sexualitet. Och hur den visade det otroliga viktiga i bemötandet från omgivningen, samspelet. Hur samspelet skapar den enskildes självkänsla och möjligheter och förutsättningar i livet. Ja, det jag ska berätta om då har ju också sin bakgrund i det som jag då drev redan från början. Nämligen att vi har ju i Sverige en av världens längsta traditioner vad gäller sexualkunskap. Nämligen att det har haft den som obligatorisk i skolan sedan 1955. Och det här är ju så intressant utifrån att när jag började då i mitten, slutet på 80-talet i särskolan att det fortfarande var som att det var helt nytt. Att det här med sexualkunskap faktiskt är obligatoriskt i den svenska skolan. Och när man ser då på förutsättningar för hur unga människor med intellektuella funktionsnedsättningar alltså konsekvenser av funktionsnedsättningen ska jag säga, vilka konsekvenser det får, så är det ju bland annat att man inte delger varandra kunskaper, att man inte har samma förutsättningar på egen hand läsa sig till kunskaper och att man heller inte då frågar andra. Det innebär ju att man istället för att få mindre sexualkunskap än alla andra borde få mer för att få lika mycket, va? Ja, och sen har jag ju då intervjuat personal och det har jag gjort i omgångar i många studier och de flesta personalen säger också det. Jo, jag håller helt med dig. Visst borde de här ungdomarna få sexualkunskap precis som alla andra. Men vi vet inte hur vi ska göra det. Och vi är så bekymrade. Vi är oroliga för oönskade graviditeter. Vi bekymrar oss för sexuella övergrepp.
Och så räknar man upp de mörka sidorna av sexualiteten. Som man givetvis inte ska varken nonchalera eller blunda för. Men det är viktigt att komma ihåg en hel del av det positiva. Plus att oavsett vad vi tycker så har vi alla en sexualitet. För det har ju att göra med att vara människa. Vara man eller kvinna. Och så tittar jag också på hur det ser ut i läroplanen. Då kan man också säga att det är också en otydlig roll som tilldelas personal i särskolan eller rehabiliterings- och omsorgsverksamheter. För det är sällan riktlinjer som är tydliga hur man ska göra. Och de nationella målen, tittar man på det, hur sexualkunskap ska bedrivas, så passar det inte riktigt heller till människor som har intellektuella funktionsnedsättningar i olika grad. Det betyder inte att allt inte passar, men det passar inte helt och hållet. Och sen är det en annan sak som jag engagerat mig i mer och mer ju längre tiden går. Och det är också den heteronormativa världen som vi alla befinner oss i. Ja. Men där kanske om man har sitt fulla intellekt eller om man har ett stöd omkring sig, så kanske man har lite bättre förutsättningar att klara den svåra känslan det ändå ofta är att känna sig utanför, annorlunda under uppväxten, genom att känna att man inte riktigt passar in i normen, att man kanske blir kär i personer av samma kön eller kanske av båda könen och inte riktigt vet vem är jag, vad vill jag, hur ska jag leva mitt liv och var någonstans platsar jag i samhället. Det här blir mycket, mycket, mycket svårare när man har intellektuell funktionsnedsättning. Både för att man saknar förebilder, men också för att man socialiseras in ännu tydligare i normerna. För att man är i en beroendesituation. Man föds i en beroendesituation, man växer upp i en beroendesituation och man fortsätter att leva i en beroendesituation. Det här tror jag är jätteviktigt också att påminna sig om. Att det som vi annars säger när det gäller sex och kärlek, det är att ungdomar ska hitta sitt eget jag. De ska känna att det känns rätt i magen. Och man ska också stå på egna ben. Man ska lära sig så mycket som möjligt så man kan bedöma risksituationer. Man ska ta ansvar för sin sexualitet, säger man. Och när man läser böcker, säger jag nu som fyrbarnsmor, så får jag ju påminna mig att jag själv har skrivit många böcker om hur det ingår i den så kallade normala sexuella utvecklingen. Att revoltera, frigöra sig, separera, ta avstånd från sina föräldrar. Sminka sig så här, färga håret. Jag vet inte hur många färger mina tre döttrar haft och min son i håret. Och man ber dem att dra ner linnet, vet ni, och dra upp. Ja, jag vet inte, när linnet någonstans är här i mitten. Ja, jag vet inte. Och byxorna hänger här och kallingarna är där. Såg ni att man får ju böter, var i Florida om man går med häng? Jag skrev det till min son som nu är här inne i Stockholm och gör en skiva. Ja, men alla har vi såna här. Så han bara, liksom. Ja, allt det här att revoltera och göra som man vill själv, det är inte lika lätt när man har en intellektuell funktionsnedsättning. Säger föräldrar eller personal till en då, sminka dig inte så där, ha inte häng, ha inte stringtrosor, ha inte så urringat och färga inte håret ännu en gång, du förstör det och så vidare. Ja, vad ska de göra? Ja, jag gör som jag vill i vilket fall, jag rymmer, ringer du färdtjänsten? Så. Eller, ja, jag rymmer, men vilka siffror ska det vara på bussen jag rymmer? Och det värsta är ju liksom typ, ja, jag rymmer, kör du mig? Ni fattar. Det är en grundläggande skillnad som är jätteviktig när det gäller sexualitet och kärlek. Ja, så det jag skrev om då för nu 96-97 utifrån mina första erfarenheter i särskolan då, utan att alls vara akademiker eller någonting, då kallar jag det för ASS, en modell för sexualkunskap som handlar om att den var anpassad. Man utgick från det som precis alla ungdomar bör få till sig. Men att man då betonade det flexibla, att man tittade på det individuella. Att man inte såg det som man då sa, de utvecklingsstördas sexualitet eller de utvecklingsstördas sätt att vara. När vi vet att variationerna är ju både beroende på kön och på ålder och på vilken grad och art av intellektuell funktionsnedsättning. Här var det ju dessutom intressant att vara med
i en period. Jag bodde ju i Varberg då och gick i Göteborg så småningom på universitetet. Där finns ju grunden, föreningen Grunden, som sa till mig, va, kalla mig inte utvecklingsstörd. Vill du vara störd eller? Nej. Och då jag började prata om vi normalstörda som mötte utvecklingsstörda för att på något vis vända den där maktbrädan som man skulle känna hur det kändes att vara störd. Va? Intellektuell funktionsnedsättning är lite jobbigare att säga, men det är lite mer respektfullt, kan jag hålla med om. Så det här var en modell som byggde mycket på vad ungdomarna själva också hade lärt mig, vad som funkade. Vi gjorde ju bilder ihop, vi hittade på olika rollspel tillsammans. Jag lyssnade på vad är ni intresserade av att veta i den här gruppen? Och så skrev jag den här ihop den här boken då, Sexualitet och integritet, som handlar just då om den här modellen. Det som jag tyckte sen var spännande i forskningen, det var att kunna föra det med vidare, va? Kunna ha ett tydligt aktörsperspektiv, delaktighetsperspektiv. Jag ville fråga dem om det gällde. Och när jag började min första forskningsstudie, den som nu heter Får jag lov, då sa många till mig så här, nej, men du kan inte intervjua de utvecklingsstörda. Det blir ju ingen forskning. Du kommer bara få vissa som kan prata och andra kan inte prata. Och det de säger är inte säkert att det stämmer. Nej. Så tänkte jag det när jag pratade med alla andra som forskade och som ville vara intresserade av intervjuer, deltagande och observationer. Är ni säkra på att det stämmer det de säger? Nej, det kan man ju aldrig veta säkert. Det kan man ju inte veta i en enkät heller. Hur folk kryssar i. Hur många samlag har du i veckan? Ni vet alla de här sexualvanundersökningarna. Som sexolog kan bara säga, watch out. För när man får en sån enkät, vem vill skriva så här, ja, en gång om året. Det kryssar man inte gärna i, va? Och så vill man ju inte kryssa i 3 gånger om dagen heller, för man vill inte vara översexuell. Nej, man tar ju någonting som man dyker så där. Och så tänker man, ja, under en bra period när man inte har deadlines och så där, va? Så. Och så blir det ju då på Aftonbladet Expressen. Ja, svensken har samlag 1,2 gånger i vecka. Skönt, man är normal. Så. Ja, nej, så det med forskningsmetod, det kan man prata jättelänge om. Men jag kan bara säga så att den här korta stund vi har på oss. Jag valde i alla fall och har gjort så i alla mina studier därefter att så gott det går försöka kommunicera med dem det gäller. Det kan handla om då att man kommunicerar på det sättet att man befinner sig i miljöer där personer är som kanske kommunicerar med kroppen. Istället för med tjusiga ord. Att man befinner sig i miljöer där man kan följa en människa under en längre tid. För att lära känna den personens kommunikationsmönster. Men det kan också innebära att man pratar med en person som är nästan lika verbal som du och jag. Men som kanske inte alltid har innebörden i orden. Då gäller det att komma ihåg det också. Ja, de kan prata samlag. Men vad betyder ordet för den personen? Så det gäller att vara flexibel, det gäller att kunna associera fritt och det gäller att vara lyhörd och det gäller att vara respektfull. Så idag så vet vi, jag tog bland annat fram den här undersökningen också, som en sammanställning av massa studier som Stenhammar har gjort. Vi vet ju det också att barn och tillika ungdomar vill ju bli involverade. Ska vi igen fråga andra människor, du, vad tror du Lotta vill ha för kunskap? Om någon säger så över mitt huvud, hur kul är det på en skala som de skulle säga hemma, mina tonåringar. Och så tänker jag också då, och så försöker jag också, jag intervjuar också personal och anhöriga. För det är också viktigt att komma ihåg det, att det är ju viktiga människor runt de ungas liv eftersom man är i beroendesituationen. Och hör hur man tänker, hur man agerar, hur man förhåller sig. Och ambivalens. Ansvar, det är nog de två sakerna som jag skulle säga som är som en röd tråd i intervjuerna med personal och föräldrar. Man känner ansvar och man är orolig. Man vill inte att någonting ont ska hända. Och så säger ungdomarna i en annan studie som jag gjorde om internet. Då säger de så här, alla bara oroar sig för att något ont ska hända. Men jag bara oroar mig för att aldrig något gott ska hända. Då förstår vi att det här med risker, det finns fler perspektiv på det också. Så
jag tänker mig då att nu testa då igen den här modellen som jag gjorde för så många år. Men nu som docent. Kanske har jag lärt mig något mer under de här åren. Och därför så har jag tänkt mig att utifrån intervjuer som jag nu hittills har gjort med 16 elever på särskolor. Ska jag så småningom då titta efter utifrån vad de berättar. Vilka erfarenheter har de idag? Vad har hänt på de här 20-25 åren sen jag skrev då den första boken och började jobba med de här frågorna? Vilka erfarenheter har de idag? Vilka upplevelser? Vad tycker de är viktigt? Tycker tjejerna på ett sätt, killarna på ett sätt? Hur ska kunskapen förmedlas? Vad tycker de själva är viktiga faktorer av betydelse för att komma ihåg också det man har lärt sig? För det kan ju också vara ett bekymmer när man har en intellektuella funktionsnedsättning. Ja, ganska så snabbt kan jag gå igenom, bara nämna detta att mitt teoretiska grundperspektiv handlar som ni förstår om samspelsperspektivet. Att vi har betydelse för varandra, att vi skapar varandras förutsättningar. Men vi skapar också varandras hinder. Och så tog jag fram en annan grej som jag tyckte var så spännande. Nämligen, det är ju 25 år sedan jag blev färdig socionom nu i år. Så kom jag på här om natten, Paulo Freire. Vi var ju så progressiva på den tiden då när vi gick socialhögskola. Det var så här medvetandegörande pedagogik, kritisk pedagogik. Låt dem det gäller säga sin röst. Så tog jag fram den skäggiga mannen som på omslag och bläddrade och säger, det är ju inte helt fel. Det är ju inte helt fel. Kan man använda sig av det som Paulo Freire kallar för kritisk pedagogik? Titta på vad ungdomarna säger. Granska den här modellen jag gjorde för så många år sedan. Se om man kan då hitta relationer mellan utbildning, maktfaktorer och funktionsnedsättning. Ja. Som ni märker så är detta något jag kan prata om väldigt länge. Men jag vill säga kort. Det som de här intervjuerna som bara preliminära resultat har visat, det är ju idag, vad säger de då när jag frågar vilka kunskaper och erfarenheter de har av sexualkunskap? Jo, väldigt många säger, sexualkunskap, vad är det? Ja, vad tror du, frågar jag då? Ja, jag tror det handlar om sex. Missförstånd igen, vet ni. Oklarheter igen. Och klart att en hel del har med själva funktionsnedsättningen att göra. Men så kom jag ju på, det kan ju också ha att göra med att man kanske inte säger sexualkunskap i skolan idag. Man kanske säger tjej- och killgrupper. Så när jag började ändra mitt sätt att fråga, så har ni haft tjejgrupper, killgrupper? Ja, då hade väldigt många det. Ja, nu kom den här med de här 16 personerna. Ja, och så frågar jag då om kunskaper och förståelse. Hur blir det barn? För det kommer jag ihåg att jag frågade för så många år sedan. Och då svarar någon så här. Jo, man lägger in ett rör, säger han då. Lägger in ett rör. Och då skulle jag vara pedagogisk och säga, du menar penisen ska in i slidan? Nej, det är doktorn som lägger in ett rör, säger han kille då. Och så tänkte jag, vad gör doktorn det? Ja, på sjukhus, sa han. Det är där man gör barn. Ja, du menar provrörsbefruktning? Ja, det har jag sett på tv. Men idag då? Ja, det var inte så mycket bättre, va? Jo, det är någonting med ägget i mammas mage. Sen knäcks det och så kommer babyn ut. Ingen av de 16 ungdomar som jag intervjuat mellan 16 och 21 år kunde redogöra för hur ett barn blir till. Och vad handlar det om också då? Jo, så berätta mig vad ni lärt er då. Jo, vad vi ska akta oss för. Vi ska inte få könssjukdomar, vi ska inte råka ut för sexuella övergrepp, vi ska inte göra sexuella övergrepp. Och då är vi där igen, va? Om fokus läggs på risker på ett sätt som ungdomarna då egentligen inte ens är i närheten av erfarenheter av, så blir det också väldigt irrelevant kunskapsförmedling, va? Ja. Vad säger de själva? Vad vill de veta? Jo, de vill veta om kroppen, de vill veta om pubertet, de vill veta om hur det blir barn. Och så vill de veta en väldigt viktig sak. Jo, hur får man en pojke eller en flickvän? Dit kommer man tillbaka gång på gång på gång. För jag är så ensam, för jag är så utanför. Jag fattar inte hur man flörtar, jag vet inte hur man gör för att få en ring på fingret. Och när man väl har fått en pojke eller en flickvän, då gör de alltid slut med mig. Så det de själva säger är viktiga, va? Det är ju istället att få träna sig. Hur flörtar man?
kan vi inte ha en flörtskola, sa han. Och det kan ju verka som att vissa är naturliga begåvningar, va? Men för mesta så är det ju de som har snappat upp vilka koder som gäller. Hur man flörtar i just den miljön, i den kulturen, i den situationen. Så beskriver de också att tjejerna i tjejgrupperna, ja, där är fokus på vänskap. Och killarna säger, där är fokus på sex. Och tjejerna säger, vi vill veta mer om sex. Och killarna säger, och vi vill veta mer om vänskap. Men då frågar jag, vill ni prata mer om homo- och bisexualitet också i så fall? Ja, det var inte så där jätteviktigt, för det är ändå bara, det är inte så vanligt bland oss, sa de. Nej, hur vet ni det? Ja, det vet vi inte, men vi tror det. Och så kom vissa till mig efter och så sa, det är viktigt. Jag vet, jag är kär i en i min klass som också är tjej, sa en tjej. Och en annan kille sa, det är viktigt för en kille är kär i mig och jag vet inte hur jag ska säga nej. Ja, och när det gäller internet så är det samma sak där. De tillhör ju samma nätgeneration som alla andra unga idag. Alla har ju tillgång till datorer och internet. Men här är ett gäng ungdomar som har mycket mer begränsad tid på internet. Och som också säger det, man ska vara rädd för internet för man får inte bli lurad. Men vad kan man göra på internet då? Skriva kärleksbrev. Sen. Och då gör det inget om man stavar fel. För alla stavar fel på nätet. Ja. Och sen är det detta med inlärning. Då säger de också det, va? Kanske har vi sagt det. Jag kan inte säga att de inte har sagt det till mig. Det kanske är jag som har glömt det. För jag har så svårt för att lära mig. Och så berättar de ju också själva, va? Kanske vi skulle se mer på film. Kanske vi skulle ha mer böcker. Och då tänkte jag på detta. Som jag då har försökt mig på att göra. För under många år här har jag ju samtidigt parallellt med min akademiska yrkesroll också haft tjej- och killgrupper. I princip under alla år. På somrar och på helger. Och jag har träffat många också under läsår och utbildat personal. Och det har ofta sagt att de här lättlästa böckerna, de är lite för klämkäcka. De har lite för många lyckliga slut. För jag visste det hur många det är som också gråter och förtvivlar. Och säger att de aldrig känner igen sig i någonting. För de säger att det verkar som att alla andra hittar någon. Det är bara jag som inte får tag på någon. Och när jag väl får tag på någon, det är bara jag som inte kan behålla den. Så jag tänkte att jag skulle skriva en bok med ett olyckligt slut. Och så var jag lite feg. Så i hemlighet skickade jag in ett manus till LL-förlaget som hade en tävling, va? Och så tänkte jag att jag ska skriva min avhandling Light. Drömmen om danskunga. För det fanns en kille där som jag ska bara säga kort, va. Han kunde konsten att flörta, vet ni. Han kom på de här danserna, svart kavaj, svart t-shirt, svarta solglasögon. Han kom in i lokalen, va. Tjena, det ska jag ha. Det ska jag dansa med. Och sen kom det ett gäng tjejer bakom den här tjejen då. Ta mig sen, ta mig sen. Och då kom de andra killarna. 6 veckor senare på nästa dans. Hur tror ni alla killar såg ut? Och sen sa de också mycket riktigt, Eva. Okej, vi låter danskungen få den första. Sen plockar vi resten. Ja, drömmen om danskungen handlar ju också om alla som var olyckligt kära i honom, va? Det ska ni se både i min avhandling och här. Och som inte fick honom. Sen när jag väl skrev den här boken kunde inte ha ett helt olyckligt slut. Men hon fick aldrig danskunge, men det blev en annan dag. Ja. Det var rätt kul när de ringde och sa det. För de hade, det var ju en anonym tävling. Är det du som har skrivit boken? Ja, jag vågar ju aldrig säga det, sa jag innan. Så, men då fick jag blodad hand, va? Sen fortsatte jag, vet ni. Den tjejen, hon har ju då en intellektuell funktionsnedsättning. Men så tänkte jag på alla som inte vill ens liksom ha det som sin identitet. Som vill vara en människa komplex och med massa olika sidor, men för den skulle inte ha funktionsnedsättningen i fokus. Så då började jag skriva fler lättlästa böcker om en tjej som heter Emma. Älskar det ska det inte heter den första, och det handlar om helt vanliga tonårsbekymmer när föräldrarna skiljer sig samtidigt som man själv är kär och inte vet hur man får ihop det och så. Och sen handlar det om vilka serier som kom näst, för jag fick som en kom in som ett litet rus där, va? Bara skriva. Jo, sen kom den, tror jag. Typ jättekär, liksom. Och det är också när Emmas bästa kompis, tjejkompis, blir kär i henne.
och hur allting ändrar sig från och med den dagen. Deras relation blir aldrig så lik och hur man kunde reda ut det. Och sen kom det en som heter Spegel, spegel på väggen där. Då handlar det om allt detta som vi alla, framförallt under tonåren, men kanske vi brottas med genom hela livet. Att leva upp till idealen, alla dessa utseendefixerade tidningar, annonser, filmer och så vidare. Och hur det känns att titta sig i spegeln och inte tycka att man räcker till eller lever upp till den normen. Sista, allting är från min forskning också, vet ni. Jag blir så intresserad, va? Så fort jag forskar så får jag idéer på såna böcker. Så det här var ju min internetstudie. Då heter den ju Snyggast på nätet. Då vet ni också om de här listorna, snyggast.se. Det var det som jag tänkte på så mycket. När man ska få poäng mellan 0 till 10. Va? Och man ska ju komma så högt upp som möjligt. Och hur unga människor idag gör nästan vad som helst för att få en 10. Sen ska jag väl säga att det finns också hundlister. Och där kom våran kolli högt. Och då tyckte jag inte det var så fel. Ja, nej, skämt åsido. Men det är en helt annan tillvaro idag som finns både på nätet och i samhället. Så ungdomar själva vill att diskussionerna ska hållas i mindre grupper. Det är riktigt, tycker de fortfarande. Tjejer för sig och killar för sig. Men att det är bra att man mixar ibland. Och att det är viktigt att komma med livserfarenhet. Att man inte bara tar åldrar, säger de. För vi är så olika. Det är man ju överhuvudtaget när man går på högstadiet och gymnasiet. Ja, och så vill man helst då... Ja, jag ska säga så här, hälften, så är det faktiskt. Hälften vill ha någon bekant och hälften vill ha någon utifrån. Så man kanske kunde ha båda, säger väldigt många. Och tjejerna säger att det är lättare att prata med en tjej eller en kvinna. Och killarna att lättare att prata med en man. Nästan ingen har någon annan att prata med. Det är också intressant. Nästan ingen har någon annan vän. Och det ska komma kontinuerligt, ska inte bara vara en tema då. Så då är vi här, då slutar vi detta med att säga igen, va? Kritisk pedagogik. Paulo Freire. Kan han vara någonting nu till hjälp för mig att reda ut allt detta då när jag sitter med alla de här intervjuutskrifterna? Och då tänker jag mig detta, att nu utifrån detta ska jag granska intervjuerna med hjälp av detta. Jag ska fundera över vad det betyder att man är så hänvisad till klassrummet som en lärosituation och att man så sällan har andra spontana möten med ungdomar utanför på sin fritid, utan allt är organiserat. Det kan ju vara bingokvällar för 16-åringar med, vet ni. Och också hur man kan vända på det. Att värdera sexualitet som en positiv kraft istället för bara värdera det riskfyllda och fokusera det. Och så tänker jag mig då att kanske kan man i detta hitta en balans då utan att nonchalera eller ignorera omgivningsoro. Ändå tar de ungas egen livskraft och positiva vilja att göra något bra av sitt liv på allvar. Så det här är ju då, tänker jag med, granska modellen och sen utbilda personal, testa den här modellen med ungdomar och sen fråga dem igen, vad tyckte ni nu då? Så där någonstans är jag. Och då kan vi bara säga det som sist, att den bok nu som jag kom ut med förra året är det väl, heter Hur gör man? Och egentligen är det precis nästan samma bok som jag skrev för då 15 år sedan. Och för att jag har lagt till det som vi vet idag. För samma behov av böcker i ämnet finns fortfarande för personal och för anhöriga som möter ungdomar med intellektuella funktionsnedsättningar. Ja, faktum är att jag stannar där. Det finns mycket att säga. Men... nu får ni fråga mig vad ni vill veta. Jag är er i en kvart till. Ja. Ja. Ja, jag funderar på om du skulle kunna jobba lite mer nära de här ungdomarna. Alltså till exempel i utformningen av dina intervjufrågor. Därför att de vet ju kanske mer vad det är de vill veta. Just det, precis. Alltså, nu är de ju informanter, men skulle du kunna ha jobbat mer med dem som medaktörer i forskningen? Mm. Och egentligen kan man säga att på ett vis har jag egentligen gjort det. För den intervjuguide jag har är ganska så öppen och den bottnar sig i mina tidigare kontakter med ungdomar.
när jag vet då ungefär vad de har sagt att de själva vill veta, så har jag formulerat väldigt löst de frågorna. Vad vill ni veta? Hej. Jag undrar, den grupp som inte har en diagnos men som har en svag begåvning, som ju ofta också hamnar väldigt mycket i kläm och sådär. Är det någonting som du har tänkt på eller uppmärksammat? Eller? Ja, alltså, de ungdomar som ibland kallar man det för att de är i gränslandet till det så kallade normala. Jag har ju också en utbildning som specialist i klinisk sexologi. Så jag har också jobbat privat i många år med en egen rådgivningsverksamhet och utbildningsverksamhet. Då är det oftast den gruppen jag har mött. Både utifrån deras egna behov, att de har känt att de passar inte riktigt in någonstans. Eller att de försatt sig i risksituationen för att vara som alla andra. Man känner inte att man hör hemma någonstans. Men det är också den grupp som föräldrar är väldigt bekymrade för. För att de ser att det barnet, kanske jämfört med syskonen, inte riktigt passar in i mallen. Och därför inte passar in i vanliga skolan, men heller inte i särskolan. Så det är helt klart. Sen kan jag säga så att jag jobbar ju, forskar ju inte bara om ungdomar med intellektuella funktionsnedsättningar, utan just nu har jag också på gång, tillsammans med min doktorand, en studie om tvångsomhändertagna ungdomar och sexuell hälsa. Där ser vi ju att den gruppen finns i väldigt stor utsträckning. Sen har vi också gjort en annan studie om ungdomar och pornografi. En av de största kvalitativa studierna i Sverige. Och intervjuade 73 ungdomar. Där kunde vi också uppmärksamma att de som, så att säga, riskerar att råka mest illa ut av karikatyriserade bilder av pornografin till exempel, eller fastna i konsumtion. Det är också den gruppen ungdomar. Så det är en riskgrupp om vi nu uttrycker oss så igen. Men det är också, ska jag säga, en grupp som nästan aldrig får sexualkunskap, för de skolkar eller de är på ungdomshem eller på skolan och riskerar också på det viset hamna i liknande situationer som den här gruppen ungdomar. Jo, jag undrar om det finns någon jämförelse med sexualkunskapen i vanlig skola och vad eleverna svarar på frågor kring den. Mm. Om de vill ha tjej- och killgrupper, om de efterfrågar samma ämnen och så. Bra fråga, för det är precis så jag brukar titta på. Jag brukar alltid ha liksom en relief. Hur ser det ut för ungdomar i stort? Och hur ser det ut för ungdomar med intellektuella funktionsnedsättningar? För annars är man ju med och kanske skapar kunskap som kan vara ännu mer särbehandlande, så ska jag säga. Och helt klart är det som så att ungdomar i Sverige, det är inte så många som är så nöjda med sin sexualkunskap. Utan väldigt många tycker att det borde vara bättre och ger exempel på hur uselt det har varit. Men skillnaden är ju då att de ungdomarna kan sen beskriva, ja, men hur har du lärt dig det du har lärt dig? Läs på egen hand, pratat med kompisar, ha föräldrar, ha syskon. Så det är den stora skillnaden. Sen kan man väl säga att de flesta där i vanliga skolan då också beskriver att de de facto har haft det. I alla fall. Jag arbetar på habiliteringen i Uppsala där vi är på gång lite grann. Finns det några exempel på samarbete där habiliteringen har involverats? Är det någon som känner till det och i bland annat särskolan? Och hur ska man kunna tänka habiliteringens roll i det här? Jag har ganska många exempel faktiskt. Under de här åren som jag har jobbat med de här frågorna har jag ju rest runt mycket i Sverige. Härnösand, Kramfors har vi haft en verksamhet sedan många år, både mellan särskola och habilitering. Linköping, daglig verksamhet, har haft egentligen mer kvinno- och mansgrupper. För det har handlat om vuxna. Och försöka hitta samverkansformer. Ytterligare i Småland, som har jobbat så också mycket i perioder. Men vad som är dilemmat, ska jag säga, det är att det blir väldigt personbundet. Så det blir under en period kanske att vi har haft utbildningsinsatser från mig till exempel. Man har engagerade chefer som tycker att detta är jätteviktigt. Man skapar nätverksgrupper.
Men så faller liksom eldsjälen som håller i. Rektorn går i pension eller habiliteringschefen slutar. Och då faller det. För där tror jag att du sätter fingret på något jätteviktigt. Just på grund av att det är så många människor inblandade. Ofta hela livet. Va? Att hitta samverkansformer. För det här är ju ett ämne som är aktuellt. Jag tänker vi tidigare också, vi har ju också väldigt lätt att göra tjej- och killgrupper hos oss, men också titta på vad man finns i den dagliga, ja, i skolan och dagliga verksamhet och samarbeta. Ja. Så hitta, och vad ska hubben göra då, som inte andra? Mycket samarbete. Jag arbetar på Statens institutionsstyrelse och tycker det skulle vara intressant om du vill nämna lite mer om den här studien om tvångsomhändertagna ungdomar. Ja, ja. Det kan jag gärna göra. Jag höll mig avsiktligt kort nu på den här korta tiden. Malin Lindroth heter min doktorand och då har vi gjort återigen någonting som jag tycker är väldigt viktigt. Då. Det har nämligen varit så att förra året så gjordes en stor nationell studie, den största någonsin bland ungdomar i Sverige, som heter UNCAB. Och det är ungas kunskaper, attityder och beteende. Jättestor enkätstudie. Den samma enkät fick vi möjlighet, vi fick pengar till att använda samma enkät på SIS ungdomshem. Och så kunde då för första gången nå de här ungdomarna som nästan aldrig annars är med. Så egentligen vet vi väldigt lite. Man kan ju ana sig till att det fanns sexuella riskbeteenden och ohälsa och så vidare. Men först nu fick vi svart på vitt att så var det. Så den här enkäten visar ju bland annat betydligt lägre debutålder, betydligt fler avancerade kopplade till negativa erfarenheter av sexualiteten. Kan jag säga. Och Malin just nu håller hon på att intervjua ungdomar för att få den här fördjupade förståelsen. Och detta tänker vi ska vara ett parallellprojekt till det här. För att där ska man också då tänka oss göra en målgruppsanpassad modell för sexualkunskap. För de ungdomar har nästan aldrig haft någon. Vilka ungdomar är det ni har valt ut där då? Och det har vi gjort då i samråd med SIS olika chefer. Men vi kan säga så här, det har varit rätt svårt att komma åt. Jag kan prata länge om det, men jag vill inte göra det. Det är rätt svårt att komma åt, för det finns väldigt många gatekeepers, kallar vi det för i forskningen. Att få fråga dem det gäller. Mm. Ni kan prata lite efteråt också. Vi hinner med en fråga till. Och det var Anne, du var du som lyftade här. Ja, eftersom jag kommer från funktionshinderrörelsen. Hur har du spridit din erfarenhet och din forskning just där? Just, jag har ju varit ute och föreläst i 20-25 år. På konferenser och på skolor. Och på, dessutom skriver jag i Intra. Populärvetenskap, och jag försöker som sagt att skriva skönlitteratur så att det går ut till dem det gäller. Men om det är någon speciell organisation du menar så är det egentligen att jag höll på att säga, jag har ju varit så pass hur ska man säga detta nu då, ödmjukt efterfrågad, det har inte varit så många som har jobbat med detta helt enkelt. Så därför har jag haft köer i 2 år i taget, jag kan inte klona mig, jag skulle önska det. Jag är ute så mycket jag kan, men jag är helt slut emellanåt. Så kan jag säga. Mm. Och när du inte är ute så är du på din blogg. Ja, just det. Så att det finns mycket att läsa och ta tillvara. Självklart barnets rättigheter. Det känns som om det är självklart för dig. Även om det kanske inte har hänt så mycket på de här 15 åren ute. Och det ansvaret ligger på oss alla. Och det måste vi hantera vidare. Mm. Tusen tack för att du ville komma hit. Lycka till med din forskning. Den följer vi på plattformen och vill sprida den. Och här har du då en liten bok. Ja. Tack. Tack för att vi kommer. Applåd tycker jag. Tack. Tack så mycket.